Yes, avsnitt 3 av Ruff TV. Den här gången så har vi faktiskt en spelare och det är Daniel Engman. Välkommen. Tack. Då börjar vi enkelt. Hela namnet med mellannamn. Karl Daniel Engman. Ålder? 22. Tveksamt. Position? Målvakt. Är det favoritpositionen? Ja, förlåt. Vad har du för förhoppningar på säsongen? Gå upp. Ja, det är ett bra mål. Då börjar vi så här. Favoritdjur? Hund. Favoritfilm? Är det trilogi eller sånt också? Ja, ringen där. Jag vet inte vad den heter, men alla har ett eller annat... Harry Potter. Nej, alla har ett fotbollslag i USA, typ. Så dör det inte deras spelare. Och så vinner de säsongen. Är den skruven som Beckham? Nej, det är någon sån amerikansk fotboll, jag vet inte vad den heter. Någonting heter. Är det en William Marshall eller? Nej. Det är någon Remember the Titans. Det är typ en ny William Marshall. Remember the Titans. Nej. Jag blir med filmavsnitt. Favoritmusik? Genre. Ja, eller låt, eller band. Men genre är väl... Allt, mest eller så vet du. Avicii. House då? Ja, det är Favoritbok? Game of Thrones. Alla böckerna? Ja, de är jävla bra. Det är ju en serie. Skitbra. Favoritmat? Pasta rätter. Du också? Fan vad mycket pasta vi ska äta efter träningen. Intressen? Sport i övrigt. Och... ja. Sova. Jag gör ju fan inte min dag. Ja. Jobbar. Då kör vi samma på dig. Du är fast på en öde ö. Tre saker du ska ha med dig. Ska jag överleva här eller ska jag bara köra med fotboll som Björn och Ronny? Du ska överleva i ena tanken i honet, då kan du dö. Då vill jag ha sån här kniv, kokosnötter. Men det är först att jag finns på ön, ja. Träd, så man kan bygga grejer. Träd och kokosnötter finns, det är en tropiska. Då vill jag ha kniven, sån här blinda. Det finns en hatt så det är coolt med stråhatt eller så. Ja, stråhatt. Så jag blir man länge. Ja. Yes, du går över på fem snabba frågor. Svara så snabbt du kan. Hund eller katt? Hund. Öl eller vin? Öl. Fest eller krogen? Det beror på vem man är med fest. Kompisar säger du då. Fest. Är du på krogen utan kompisar eller vadå? Det beror på vilka man är med. Nej, sånt. Det är det. PS4 eller PC? PS4. Lämna frågor. Skeptisk. Mikro eller björn? Fan. Mikro. Jag bråkar lite med björn. Yes, det var allt vi hann med. Det enda vanliga. Gilla Facebook-sidan. Följ oss på hemsidan. Prenumerera på YouTube-kanalen. Kom och stötta oss genom året. Så blir det här nog ett kanonår. Tack för oss. RUF, det är laget som spelar bäst. Hej!